Vi har ungefär 3,8 miljarder internetanvändare på jorden idag. Det är hälften av jordens befolkning som redan är uppkopplade och internetar loss rejält. Nu pratar man om the next billion, alltså den kommande miljarden. De människor som kommer att ansluta under de, de närmaste åren här nu. Det går i en rasande takt. Och den miljarden som ansluter kommer från de fattigare delarna av världen. Det är mycket Indien till exempel och det är delar av världen där läs och skrivkunnigheten inte är så stor som den är i den delen av världen som redan har kopplat upp sig. Och det här betyder att, att internet förändras lite grann. Det betyder att techbolagen idag jobbar stenhårt på att Eh, eh, till exempel röstigenkänning, eh, rösttolkning eh, om man tittar på WhatsApp som är, har en miljard användare idag. Eh, om man tittar på hur den används så är det väldigt, väldigt mycket röstmeddelande man skickar till varandra. Man utvecklar tjänster som kan tolka röst och, och leverera talade svar tillbaka för till exempel busstidtabeller ja, det är en massiv utveckling runt detta idag. Inte minst runt att allting är video. Eh, och det här är ju superintressant för oss av flera skäl. För att, inte minst för att all den utvecklingen som sker mot den här miljarden så att säga, för att kunna motsvara deras behov, kommer ju oss till nytta också. Eh, röstigenkänning har vi pratat om och, och video inte minst. Jag menar det faktum att jag väljer att göra en sak idag i videoformat. Det är ju ett utslag av att, att vi hitta nya sätt att kommunicera på och att tekniken blir enklare. Och för mig som gjorde Jordenberg kommenterar i många år, där jag satt och skrev varenda morgon, så är det här ett väldigt spännande format. Att jag bara sätter mig ner och pratar istället. Ehm, och, och, och för speciella grupper i samhället så får det här ännu större genomslag. Jag lyssnade på en podcast för lite drygt ett år sedan tror jag, som heter Blind Kids Touchscreen Phones and the Dead of Literacy. Eller the Dead of Writing. Man pratar överhuvudtaget mycket om the end of typing här nu. Men det som var spännande i det inslaget, det var att blinda ungdomar idag började ifrågasätta, men varför ska jag lära mig alfabetet? Varför ska jag lära mig punktskrift? Varför ska jag lära mig att, att stava överhuvudtaget när min smartphone läser upp vad, vad, vad som står skrivet där. Jag kommunicerar med röst med mina vänner. När jag vill skicka någonting så läser jag in det och så blir det text i andra, ja ni vet så här, varför, varför ska jag överhuvudtaget lära mig att stava? För att stavningen syns ju inte när vi pratar ändå. Är ni med? Så på alla områden så börjar den här utvecklingen påverka oss om vi inte redan har gjort. Jag menar YouTube har varit gigantiskt i, i många år nu. Min, min 22-åriga grabb, jag menar om han vill hitta en bruksanvisning på någonting så sätter ju inte han sig ner och slår in manual. Om han mot förmodan vill hitta en bruksanvisning på någonting. Så slår han ju inte in pappersmanual, eller hur? Han går ju till YouTube och så hittar han en how-to på hur man ska tvätta och, och hur man ska ställa in torktumlaren och, och hur man ska lära sig att koda och jag menar video har ju blivit gigantiskt. Ett tecken på det här. Men en sak som slog mig när jag läste en artikel om detta, det är hur, hur tydligt vi kan se den här förändringen när vi tittar på någons smartphone. Eh, och i det fallet så visade man upp ett antal startskärmar på indiska mobiltelefoner och kunde konstatera att de såg radikalt annorlunda ut. Fun fact förresten, i Indien så har Apple bara 3% av mobilmarknaden. Det är bara Android som gäller den. Och Det är också en sån här sak som är intressant att reflektera över. Men i alla fall, när man tittade på de här startskärmarna så kunde man, kunde man konstatera att de flesta apparna där kände jag inte igen. Ja, WhatsApp kände jag igen men i övrigt så var det i stort sett appar som vi inte använder alls. Och då kommer jag att tänka på en sak som jag vill att du ska göra. För det här är också en övning som jag brukar utsätta mina workshop-deltagare för ibland. Och Då ska du hitta en kompis eller en kollega eller varför inte din son, dotter eller mamma, pappa. Så sätter du dig ner och så tänder ni upp startskärmen på mobiltelefonen. så här. Så att ni ser apparna som ligger. Och så byter ni mobiltelefoner med varandra. Och så tittar ni på varandras mobiltelefoner och konstaterar liksom vilka, vilka appar finns det här som jag inte har? Vilka appar har man valt att lägga i den nedre raden så att de alltid är åtkomliga? Vilka appar har man valt att lägga på andra skärmen? Eh, titta på hur har man sorterat det? Hur många notifieringar har man liggande? Eh, det här med sortering är kul. Jag brukar alltid hitta någon i en stor församling så är det alltid någon som sorterar sina applikationer i färgordning. Ni vet så färgkoordinerat, ungefär som man gjorde med bokhyllan. Anyway, diskutera apparna som ni hittar här. Hitta något nytt som du inte känner igen. Fråga hur använder du den här appen. En otroligt lärande att få den här bilden av att, vänta här nu, min digitala värld ser inte ut som din digitala värld. Och vad kan vi lära av det? Så, end of text leder till end-of-texting, end-of-typing, slutet på alfabetet och det skrivna ordet leder till att du ska sätta dig ner och titta på någon annans mobiltelefon. Förunderligt märkligt. Men prova, gör det.